Jag måste sluta fråga. Tack så jättemycket då. Ja. Nej. Ska han gå in för en puss? Jo, tjena allihopa, hoppas allting bra med er. Mitt namn är Emil Hansius och bredvid mig så sitter Andreas. Igen, länge sen sist, ja. Men nu är jag här igen. Exakt. Kul som fan. Jag ser liten ut här, jag är 91 lång. Ja, du ser inte liten ut, men jag har satt han på en liten pall så att jag ska känna makt och sånt. Det är sånt jag gör. Ofta. Det vi ska göra idag är att vi ska se på Love at First Kiss. Jag vet att ni tycker om det programmet, jag tycker om det programmet. Och vad tycker du om det programmet? Det är kul. Och jag sa i förra videon att det är så hemskt att se själv. Men nu har jag ju dig med, så nu delar vi cringe tillsammans. Ja, det är väldigt cringe. Det är fruktansvärt. Så jag ska inte säga något annat än att ni får helt enkelt ta något trevligt att dricka, luta er tillbaka, krama era nära och kära, och så kör vi. Och tycker ni om såna här videor, tycker ni om Andreas, så glöm inte att lämna en like på den här videon, så kör vi en till. Skulle du kyssa en främling för att hitta kärlek? Jag har inte min kärlek, jag har en fru. Ja. Jag kan inte svara på den frågan. Smart tänkt. Jag är en idrottskille, gillar mode, gillar god mat. Jag hatar god mat. Ja, det är värst det är. Jag har ju varit singel nu i 8 månader. Det har legat lågt på datingfronten. Man har inte riktigt känt sig redo. Det är inte jättelänge, 8 månader, tänker jag. Nej. Det är det som att man har varit singel i flera år. Exakt. Jag har varit det snart 3 år. Jag var ju singel i 8 månader. Uff. Nej, det var inte så farligt. Han ser lite ut som en dressmankille nästan. Han var fin. Den mest finklädda deltagaren i det här programmet. Ja, kan vara. Nu känner jag att jag vill träffa någon. Det ska finnas passion i kyssen. Det ska finnas ett drag, en nyfikenhet. Alltså, jag gillar Johan ändå, men när jag ser på honom nu känns det som att han döljer någonting. Mm, han döljer någonting. Visst känns det så? Jag vet inte varför. Han ser lite lurig ut. Det ser ut som att han är singel 8 månader. Faktiskt. Min kyssstil, ja, men jag gillar väl när det är med typ känsla, inte för snabbt, inte för långsamt, bara så här magic. Jag är väl mest nyfiken på vem det är, för det kan hända redan innan kyssen. Alltså, love at first sight. Oj, söt tjej tycker jag. Mm. Om man får säga så. Hon ser trevlig ut. Jag tycker om att de analyserar en kyss hur den ska vara. Ja. Inte för snabb. Inte för långsam. Nej. Det är som du är med ungefär. Så jag förstår att de frågar dem i programmet så här, beskriv en kyss. Mm. Men jag hade bara sagt, håll käften. Om någon sa så här, inte fan vill jag beskriva hur man vill ha sin puss. Hej. Hej. Allt bra? Allt bra. Bra. Bra med dig. Det är bra. Nu är fis i den. Varför gjorde han så här? Allt bra med dig? Allt bra? Det känns som att han skulle kidnappa. Bra med dig. Det är bra. Vänta, va? Vad var det där för skräphus? De har båda beskrivit såhär, oj, jag vill ha en passionerad kyss, det får inte vara för snabb, det får inte vara för långsam, det får inte vara för våldsam, det får inte smaka tomat. Och sen kör de en liten peck on the lips, en liten... Vi måste se det igen, kolla. Allt bra? Allt bra. Bra. Bra med dig. Det är bra. Allt bra, allt bra, allt bra med dig, allt bra. Han pussade sig upp här. Vad var det där för skit? Vet du vad han gjorde? Han fegade ur. Gjorde han det? Jag tror han fegade ur. Han bangade ur. Han bangade ur. Han bangade ur. Han bangade ur. Han får hem. Hej då. Han firar nyår själv igen. Det blir 9 månader. Hej då. Hej då. Hur gick det? Okej, du kommer ihåg han från... Vad hette han? Vad fan hette han? Mattias säkert. Han var förra. Han... var väldigt stel, för han stod kvar så länge. Mm. Han stod kvar alldeles för länge. Ja. Vi får se vad som händer. Det var lite stelt, kände jag. Nej! Och så det. Jag tror inte hon kände att jag var hennes typ. Jag trodde inte jag skulle vara så nervös som jag blev. Jag tog hennes ansikte mot mig och gav henne puss, men hon var ju helt död. Jag tror att jag blev som så här chocktillstånd. Så där fryste till. Okej, men hon vill ändå träffa han alltså. Efter kyssen har det valet att gå på en dejt, men kommer båda att dyka upp?
Ja, men jag skulle vilja gå på en dejt med honom. Jag hoppas att han dyker upp. Så att jag vill ändå visa ett bättre jag än vad jag var där. Han sa att hon var död. En sån analys tycker jag. Eller om man då säger att det kändes dött. Då i min värld så är det någonting som inte är bra. Han kan antingen komma nu. Mm. Eller så drar han hem. Okej, jag tror han kommer. Jag tror han drar. Jag tror han kommer ändå. Mm. Vi får se. Vad har du för tankar just nu? Jag tror inte han kommer komma. Han drar! Mm. Vi får höra varför. Han har inte varit för allt inte dyker upp. Mm? När det gäller kemi mellan oss fanns det nog ingen kemi alls. Det var rätt dött. Ja, men jag sa ju dock det, men han tyckte att det var så dött att han sket i det helt enkelt. Han sket i det? Hade du gjort det, Emil? Hade du gett till chans eller hade du faktiskt... Ja, alltså, gått? Bra fråga. Jag ger ju folk chanser. Man måste ju kolla lite extra. Hon kanske är helt underbar, det vet man inte. Vad hade du gjort? Det är för kort tid tror jag på den lilla stunden man träffas att göra en stor analys. Jag skulle faktiskt gett en till chans en stund. Det känns det då ganska fort ska jag känna att det fortfarande är precis samma som det var initialt. Så hade jag nog sagt att nej men uppenbarligen så finns det ingenting här. För det brukar ju vara kemin som man säger är ganska tydligt på båda hållen. Så du hade träffat henne igen? Ja, bara för att se typ, ja. Jag trodde du var gift. Tack. Hon är säkert jättetrevlig men det klaffar inte mellan oss. Men som sagt, det var ju ändå fel på min sida, känns det som att inte jag gav något tillbaka. Så. Det tror jag dock också. Jag tror det är en rätt analys. Men han skulle varit lite modigare tycker jag. Ändå gett en andra chans. Det håller jag också med. Han skulle ha gett henne en chans. Hon verkar vara en skitgullig tjej. Kan vi göra en sak i slutet av det här? Mm. Nu blir det ett experiment. Mm. Vi kör Love at First Kram, jag och Emil. Ja. Och så ska vi illustrera det här. Ja. Ett, när vi visar att det är jätte... Det här, nu, det funkar det. Mm. Och ett när vi visar att som det här att man ska se liksom där. Ja. Både och, vi känner varje. Så får ni analysera och säga vad ni tycker om vi lyckas få den här kemiska känslan på båda hållen. Då får ni stanna kvar till slutet då. På min fritid så gillar jag såklart att träna, träffa mina fantastiska gudbarn och vänner. Jag gillar ju gymkillar. Absolut, det gör jag. Men jag bestämmer mig på en sekund om det är någonting att ha eller inte. Hon kommer inte gilla mig i alla fall. Jag är ingen gymkille, men du har blivit. Nah. Hon kommer bestämma sig på en sekund om det är något att ha eller inte. Så hon lär ju kanske vända i dörren om det inte är någon bra kille. Och ja. Nu får vi nog se vad det är för kille. Det här vanliga svenssonlivet börjar bli tråkigt nu. Se om man kan hitta kärleken för en gångs skull. Jag sitter inte still så ofta. Jag rör mig ganska mycket och det händer mycket saker. Som mitt ex sa då när jag var tillsammans med henne, då sa han det bästa med Christian, det är när han ligger och sover, för då vet jag var han är och han håller tyst. Bra förhållande. Jag och min fru, vi har det som bäst när hon sover. Det låter ju inte bra. Nej, det är inte en bra charmig grej såhär. Nej, men jag är ju som roligast när jag sover. Så det är inte in så bra. Jag är inte speciellt kul. Det är ju ingen gymkille heller tror jag. Han ser ut som en hårdrockare typ. Han är cool, jag gillar hans stil. Ja. Nice. Det första jag kommer att notera det är händerna på tjejen. Jag gillar händer. Det första som man noterar är händerna. Jag tycker också att händer kan vara fina. Alltså om jag ser en tjej så kan jag säga oj vad fina händer hon har. Nej, jag har inte fina händer. Men det är inte det första jag tänker på. Nej, men det är alltså fina händer ändå. Fina händer liksom. Där har vi ett bra citat från Andreas. Det är det bästa jag sagt. Det är det bästa du har sagt. Det ska liksom vara en ganska kraftfull kyss. Det ska inte vara för mycket tunga. Jag gillar även att bita lite i läppen. Jag är inte så hård kyssare. Jag är mest ömsesidig och använder händerna mycket och läpparna. Inte så mycket. Alltså han gillar händer. Han kollade i ansiktet på honom. Så här, man går rakt in bara hej. Skakar hand såhär bara. Så tar han på handen. Och slickar på handen. Hon gillar kraftfulla kyssar med bitas lite grann. Han gillar mjuka pussar, sa han just. Så hur har programmet lyckats matcha så jäkla värdelöst? De här är ju som man tänker mig nu, ganska omaka. Han är hårdrockare, han verkar gymma sig jättemycket. De har ingenting de söker varandra. Men om det funkar så är det bara... Ja. Man kanske vill ha det. Ibland vet man inte själv vad man vill ha. Exakt. Hej,
Hej. Christian. Sara. Trevligt. Detsamma. Nu kollar han på händerna. Ja, så här. Christian. Nej. Så kollar jag. Och så drar han sen. Ja, han kan vara främmande. Jag har fel händer. Nej. Det sig. Kolla på bilden här vi stoppade. Hon ser ju ganska så här. Ser leendet där ganska så här. Det är ett bra leende. Ja, verkligen. Det är inte så här awkward leende. Nej, då har du rätt. Så det kan bli en kyss här. Det sa vi helt fel. Mm, hon ser jättehärlig ut på bilden. Ja, hon ser det. Ja, ja. Absolut. De kör. Det var ju bra. Det var ju bra ändå. Jag har svårt för ljudet där alltså. Jag har svårt för ljudet och jag tyckte jag såg för mycket in i de munnar. Mm. Men... alltså vad händer nu, Steven? Jag vet inte vad som händer. Jag tror att ni som gjorde det början var bra. Ja! Jag tyckte det var bra kyss i alla fall. Haina, Mattias, nej Simon heter han. Från förra avsnittet, han som sa... Har du någonting du jobbar med och så? Som jag börjar skratta åt så mycket. Hur som helst, han vill träffa henne igen. Jag tror inte hon vill träffa han, tyvärr. För det var alldeles för stelt. Mm. Han är inte lik Alexander Skarsgård. I alla fall där nu. Jaha, ja. Nej, inte. Det är en bra komplimang. Skarsgårdsfamiljen. Hon tog initiativet till kyssen och kysste mig. Det varmdes upp i min mage. Jag fick fjärilen i magen. Jag hoppas ju på mer. Det gör jag. Jag hoppas på att få träffa henne igen. Det kommer du tyvärr inte göra, Simon. Du verkar vara en skithärlig kille, men det finns inte en chans att hon kommer. För det bara blev för stelt. Mm. Tyvärr. Hur jobbar du med då? Har du någonting du jobbar med? Tjänar du? Har du bra lön? Jag vet inte, verkar taskig. Men han verkar skittråkig. Ja. Ja, det var liksom det jag trodde. Mm. Det var lite taskigt, Michelle. Du hade inte behövt säga det. Jag tror inte alls Simon är skittråkig. Han bloggar ju för fasen. Men jobbar och hur många... Han bloggar stor. Jobbar han bloggar? Jag tror det. Jag vet inte, men vad... Okay. Men hon vet för lite om Simon för att säga att han är skittråkig, tycker jag. Det var lite hårt, Michelle. Hej! Hur är läget? Bra. Ja, bra. Ja. Har du något att jobba med en sån? Hej. Okej. Så. Och där också, bara en liten puss. Det är inte så passionerat, så att säga. Hej, hej. Har du något du egentligen kan jobba med en sån? Nej. Hej då! Du har väldigt fina ögon. Tack. Han verkar för nervös. Och börjar babbla. Det trodde jag inte. Hon kommer! Du kommer! Du kommer! Det trodde jag inte. Du var säker på det här, Emil. Jag var helt säker och jag har sällan fel. Nej. Får jag säga då, utan att veta något mer. Hon kanske bara går dit för att säga jag tycker du är skittråkig. Mm. Dra åt helsike och sen dra om. Men vilken fin människa hon är, Michelle, som ger folk en extra chans. Och det är så man ska göra och det ska ni tänka på där hemma också. Jag måste sluta hålla på med pennan. Man ska ge folk en extra chans. Det sa vi i början där också. Att det är viktigt att man gör det. Oj, shit. Hej. Hej. Du kan få en kom till. Hej. Där sa jag i förra avsnittet, man ska ställa sig upp. Mm. När hon då kommer in där, då ska man ställa sig upp, möta henne och krama henne. Man sitter inte kvar så här. Hey. Mm. Du, vi har stoppat på en ganska awkward bild. Hon ser inte bekant. Jag ser stel ut där. Mm. Han är bläst han dock. Ja. Jag fattade inte vad du hette. Michelle. Hej. Simon. Simon, okej. Okay. Ja. Vill du berätta lite om dig, vem du är och så? Det är en sån svår fråga egentligen att ställa till någon. Vill du berätta om det här? Man typ, jag heter Emil, jag gillar McDonalds. Ja. Jag vet knappt själv. Jobbar du med någonting eller? Det är den frågan. Han har två frågor som en robot, du. Han är som en föreställd på det så här, som bläst. Varför är han så fixerad av att fråga vad hon jobbar med? Är han en gold digger? Ja. Alltså, har du? Alltså, innebär det hög lön då eller? Hon har ju redan svarat nej. Och så frågar han igen.
Han blir som helt i något chocktillstånd när han blir nervös, verkar det så. Men han är nervös ju. Ja, men det är okej. Okay. Jag gillar Simon. Jag tycker han har en skön style också, med så här gammeldags. Ja. Simon, ser det här. Vi tycker om dig. Asskön stil. Mm. Om du ser det här. Exakt. Mm. Just nu jobbar jag inte. Jag ska resa ikväll. Okej. Okay. Jag har bestämt det nu efter att jag ser på det här. Hon måste bort ikväll så här bara. Jaha. Ska du jobba där någonstans sen? Jag måste sluta fråga. Lite så här. Ett tag. Så får se vad som händer. Mm. Hur känner du själv för att träffas efteråt och så? Ja, för snabbt. För snabbt. Oh, för snabbt. Ja. Ja, nu ska jag ju bort lite då, men det här, sådär. Alltså jag bokade det innan jag visste att jag skulle med här. Så, Skulle jag kunna få ditt telefonnummer eller så? Ja, okej. Okay. Simon, du borde så obsessed och inte blessed. Kan jag få ditt telefonnummer? Han är också gammeldags, alltså han ber om telefonnummer. Jag lovar dig, han har en sån här, flippa upp telefonen och så drar han upp en penna. Nej, det har han inte. Han har med sig en post-it lapp och en penna. Ja, en bläckpenna. Han skriver med så här också. En fjäder. Ja, du har fjäder i den här. Han gick för snabbt på sig. Låt hon, ja, det är det sista man frågar. Det sista man gör när man går ifrån. Mm. Skulle jag kunna få ett nummer eller, alltså typ, kanske kan höra sig om framöver. Mm. Inte ta direkt så här bara. Du vet förvånansvärt mycket om sånt för att vara gift. Okej. Okay. Du hade ju kunnat skriva in det då, ju. Ja. Mm. Okej. Okay. Ska vi se här. Där. Men då tar jag inte känner att det är så, hon tycker inte om det här. Det här är lite så. Det är obehagligt nästan. Ja. Så du ska backpacka, är det något ställe du ska till eller så? Nej. Nej, jag ska ingenstans. Jag ska backpacka i mitt badrum. Indonesien framförallt. Mm-hmm. Gili. Får jag följa med? jag kan tänka mig följa med också här, om du vill. Har du någon jobb i Indonesien du ska hålla på? Han har mitt nummer. Ja, jag fick hennes telefonnummer. Det fick jag. Jag fick panik. Jag gav mig, alltså jag vet inte. Vad ska jag säga? Nej. Det blir skittaskigt också. Härligt. Du ser fram emot det. Ja, gud ja. Taggad. Men hur känner du själv för att typ... Se senare, kanske ta någon fika någon dag när du väl kommer hem. Men han är alldeles för på, man ska inte vara så där på. Alltså han måste ju känna av. Han har ju frågat nu vad han jobbar med. Men han har ju frågat nu liksom om de vill träffas, han fått numret. Mm. Hon skulle tänka sig att träffas igen, sa han ju. Bara för common courtesy typ, var snäll. Ja. Då kan man ju ta det sen. Kanske skriva att du vill ta en fika. Men jag frågar, planerar allting nu så här bara. Ja, exakt. Hur många barn vill du ha? Typ, vilket färg på huset ska vi ha? Alltså det går för fort fram allting. Det här är... Men alltså vad? Jag orkar inte! Vad är det för fel på min röst? Det här är helt klart den stelaste dejten jag har sett i det här programmet. Ja, det var fruktansvärt. Ja, kan jag säkert hitta på något. Ja. När jag kommer hem. Men, jag får en kram till. tack så jättemycket då. Ja. Nej, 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 nej. Ska han gå in för en puss? Åh herregud, såg ni så stel hennes kram var där? Och hon håller ju fast hon nu också. Åh snälla, snälla Simon. Alltså jag klarar inte av att se det här. Ja, det fan. Alltså hade jag varit själv nu, då hade jag slagit av det här. Jag är så glad att du är här. Jag kan inte se det här. Sen så här tycker jag är fruktansvärt jobbigt att se. För hon vill ju uppenbarligen inte pussas med någon mer med den killen. Om vi går därifrån och far till Indonesien. Och inte svara när han skriver. Exakt. Det är ungefär så det kommer bli här. Hon är bara snäll och han borde ha förstått och känt den här redan före, tycker jag. Men... tack så jättemycket då. Ja. Men fy fan, han skulle ge mig en puss innan jag gick också. Han pussade henne på hakan, hon som drog bort. Alltså varför känner du inte av Simon? Det känns inte bra. Du sa det bra. Ja, tack. Yes. Okej. Okay. Hejdå! Dejten gick väldigt bra. Jag tror faktiskt hon kommer väl, eller annars hade hon aldrig lämnat sitt telefon till mig. Han tror att dejten gick bra. Simon, hur kan du tro att dejten gick bra? Det var en av de värsta dejterna jag sett. Det enda som hade kunnat bli värre, det var om du typ
Om det börjar brinna där typ. Ja typ, exakt. För det där var ett av det värsta jag sett tror jag. Han har hjärtat på rätt ställe, men han har inte någon social kompetens. Hon skulle inte komma tillbaka heller. För hon visste redan uppenbarligen från början att det kommer att bli någonting av det. Hon är för snäll. Ja, det är inte ens snällt att komma tillbaka på det här. Nej. Tycker jag. Det blir bara, för han förstår inte nu heller. Stackars Simon. Stackars Michelle. Varför gick jag dit? Varför? Regrets. Så. Michelle gav sig av ut i världen. Simon stannade kvar och hittade kärleken. Oj, på hemmaplan. Han hittar kärleken där hemma. Grattis Simon, jag hoppas att ni är tillsammans fortfarande. Och att hon har ett bra jobb. Mm. Att hon jobbar med någonting. Det verkar vara viktigt för dig också. Ja. Det var kul att det löser sig för han också. Ja, det var kul. Han kanske lärde sig det också efterhand där, att oj, jag kanske tolkar saker fel. Exakt. Och fick en lärdom av det här, och nästa gång han får på en dejt så kunde han se det på ett bättre sätt. Ja, jag hoppas kanske. Det. Men hörni, det var den videon. Vill ni ha fler såna här Love at First Kiss-videor, och vill ni ha Andreas här igen, det vill då verkligen jag får skratta så otroligt mycket. Så glöm inte att ge den här videon en like och lämna en kommentar. Så får ni ha det så himla bra, så hörs vi i nästa video. Och en toppenstart nu på det nya året också. Nya decennier till och med. Just det. Ha ett bra, gott nytt år nu, eller va? Ja, det blir det. In i 20-talet. Ha det bäst, så hörs vi i nästa video. Okej, så här ser ett bra första möte ut. Tjena! Tjena! Tjena, länge sedan. Ja. Bra. Kul att se dig alltså. Vänta, vi har ju inte träffats. Nej, just det. Fan, just det. Fan, det gör vi av det. Tjena då! Tjena! Tjena, Emil heter jag. Andreas. Är du nervös? Ja, men lite grann. Fan vad snyggt röd hade. Ja, tack. Shit. Tack. Ja. Länge sedan jag såg fyra faktiskt. Ja. Grymt nice. Det gick lite för långt. Har du gick lite för långt? Vad jobbar du med då? Tjena! Tjena, Emil heter jag. Andreas. Ja, nervös. Ja, fan lite grann. Ja, jag med. Ska vi få dig översöka? Ja, gör det. Jag tänkte. Bra möte. Okej, det här är ett dåligt möte. Hej. Hej. Vad jobbar du med? Vad jobbar du med? Jag kör ett till dåligt möte. Hallå? Hej. Hej. Vad jobbar du med då? Hej då.